Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. I min hand håller jag en av 2010-talets viktigaste svenska idéböcker, filosofiprofessorn Jonna Bornemarks Det omätbaras renässans. I den tar hon hjälp av 3 renässansfilosofer för att angripa vår tids mätfixering. Det handlar om vårdkriser, det handlar om New Public Management, vår syn på konst och religion. När Sikts redaktion listar seklets bästa svenska fackböcker hamnar den på plats nummer 10. Det här är Siktpodd. Hej och välkommen, Jonna Bornemark. Goddag. Professor i filosofi vid Centrum för praktisk kunskap vid Södertörns högskola. Jajamensan. I motiveringen skriver juryn kring din bok att du ger språk åt en frustration som många känt men haft svårt att formulera. Okej, vi börjar där. I frustrationen, och vi backar till tiden när du började skriva boken. Vad var det för slags frustration vi pratar om? Ja, men det var en frustration som både fanns på bland kollegor på mitt lärosäte, men också bland våra studenter. För där på Centrum för praktisk kunskap så har vi en lite speciell studentgrupp, nämligen personer som har jobbat minst 3 år, men många gånger kanske 30 år. Som liksom kommer till oss med alla sina yrkeserfarenheter. Och sen utgår undervisningen ifrån deras erfarenheter. Så det betyder att vi fick ju en dos med vittnesmål ifrån samtida svenskt arbetsliv. Framförallt i mellanmänskliga yrken, vårdande yrken, pedagogiska yrken. Men som jag sa så fanns den här frustrationen också på min egen arbetsplats. Och jag tänker att frustrationen handlar om att saker och ting blev mer och mer manualiserade. Det blev viktigare och viktigare att ha en manual för varje handling och hur den liksom skulle organiseras. Och då ha någon sorts mätvärde gärna kopplat till det. Så att det ska vara lätt att mäta och lätt att jämföra. Kan du ge en exempel på det? I min egen praktik så kan vi se hur till exempel doktoranders utbildning organiseras mycket mer. Här ska man göra exakt det där, och vi har en individuell studieplan som är ett ganska stort formellt dokument som ska fyllas i och som har en tendens att kanske inte göra det som man vill att den ska göra, nämligen strukturera upp tiden, utan det blir bara ytterligare ett arbetsmoment. Och inom, låt säga hemtjänsten, så blir det ju viktigt att man gör exakt det som man är ålagd att göra på exakt den tid som är utsatt. Och vid ett tillfälle, om det redan är utfört, om den här personen som behöver stöd har en släkting där som har gjort det eller haft en bra dag, då ska jag helst som vårdpersonal här sätta mig i korridoren så att min GPS mäter att jag är på rätt ställe i exakt antal minuter. För då får vi högt på kvalitetsindexet. Istället för att då gå till nästa patient som kanske vill ha ett samtal eller behöver lite extra hjälp. Och det här då ville du skriva en bok om som filosof? Ja, jag vet inte om jag ville det egentligen. Jag höll på med ett postdoc-projekt som handlade om de där filosoferna du nämnde. Cusanus, Bruno, Descartes, 14, 15, 1600-tal. Jag liksom spårade hur förnuft formades och vad man menade med förnuft under hos de här filosoferna. Och sen så hörde jag de här berättelserna samtidigt. Och då kunde jag ju liksom se hur den här långa linjen från 1600-talet till 2010-tal som det var då. Och på något sätt se att, men vänta nu. Jaha, det är därifrån den här frustrationen kommer. För vi har ett mycket smalare förnuftsbegrepp, ett mycket smalare kunskapsbegrepp än vad man haft innan. Och det har liksom varit styrande för moderniteten, men sen blir extra liksom starkt från 90-talet och framåt. Men
Såg du det? Sådär. Det här är ju det här man kom på 1600-talet. Ja, lite så. Ja, faktiskt. De började liksom gifta ihop sig. Alltså det är inte så ovanligt. Om man håller på med två helt olika saker så börjar ju de att samtala med varandra ganska på en gång. Men att de hänger ihop som du ville? Ja, eller som du upptäckte? Ja, mer som jag upptäckte, för jag hade ju ingen plan att det skulle vara så. Men sen så tänkte jag, men den här frustrationen här, vad händer om vi tittar på det med, inte med de där Descartes 1600-talsögon, utan bara backar till Cusanus 1400-tal? Ja, men då får vi syn på det här med relation till icke-vetande, och vi får en syn på det som han kallar för intellektus och inte bara det här ratiot. Det vill säga ett liksom större förnuftsbegrepp som inkluderar en situationskunskap. Vad behövs just här, just nu, med alla våra sinnen, med kanske en större grad av emotionell kompetens, men också någon sorts så här anande. Vänta nu, det här är nog viktigt här. Och de kompetenserna försvinner ju helt om man ska manualisera allt i förväg, så att säga. Du som filosof, du tar dig an det är ett samtida problem, så blickar du tillbaka. Det är svårt att undersöka sin egen samtid, skriver du. Man måste ha något att ta spjärn emot. Något som kan ge distans till det som omsluter den. Och tar du spjärn mot renässansfilosofer? Ja. Precis. Att där blev det i diskrepansen mellan här och i första delen så är det framförallt Cusanus som får vara den skillnaden. Liksom. Men man skulle kunna tänka på mänsklig kunskap och vad vi liksom gör och hur man är duktig i ett yrke på ett helt annat sätt, får jag syn på med Cusanus. Och då blir samtidens perspektiv inte så självklara. Då är det inte självklart att vi ska göra så här, för det låter ju... Alltså, New Public Management, det finns ju goda syften bakom, att det ska vara effektivt, att man ska använda pengarna på bästa sätt, att alla ska få liksom lika, ingen ska bli behandlad sämre. Alltså, det är helt rimliga drivkrafter till stora delar. Sen finns en del som kanske mer handlar om att effektivisera för att skapa vinster och så, som man kan diskutera. Men på det hela stora så är det ju, man vill väl. Och då blir det väldigt svårt att få syn på, men vad är då problemet här? Då behöver man backa lite. Kan vi inte gå tillbaka till, vi pratar om mellan 1400- och 1600-tal. Här. 3 filosofer, Cusanus, Bruno och Descartes. Ja. Ge oss en bild av de här farbröderna. Ja, Cusanus, han är på något sätt, han är en av mina absolut bästa kollegor. för han är pålitlig och hans texter är helt rimliga. Och han så här resonerar, alltså på den tiden så skrev man ju inte, man skrev på ett helt annat sätt och inte på individnivå utan på andra sätt. Men det är väldigt lätt att föra över till vad betyder det här för mig? Och han skriver om, alltså hans mest kända bok heter De Docta Ignorantia, läran om icke-vetandet. Och här har ju han med sig, Platon, Aristoteles och hela medeltiden och sådär. Men han är liksom, jag kan komma tillbaka till honom och jag hittar alltid något väldigt användbart. Sen, 100 år senare, så är Bruno mitt i renässansen. Och han är en mycket mer explosiv, eldig person på något sätt. Han är min stora förälskelse egentligen. För han slänger ur sig idéer som det har tagit mig ganska lång tid att på något sätt få jobba vidare med. Del 2 i Det omätbaras renässans är kanske mest präglad av honom. Och det är i princip, de flesta tankar där är tankar som jag har känt, det här vill jag gå vidare med. Och den bokserie jag håller på med just nu, som heter Vrida världen, är mest inspirerad av precis det. Och där Bruno är den. Cusanus finns ju med förstås också. Man slänger ju inte en duktig kollega över bord. Ja, men, och sen har vi Descartes, som på många sätt är min fiende. Och som ju har fått bära hundhuvudet för så mycket av det tankegods som vi bär med oss idag. En skarp åtskillnad mellan kropp och själ till exempel. Och en väldigt kanske då övermaga rationalistisk syn på saker och ting. Men hos honom hittar jag ju hans sista verk, den bok som heter Själens passioner, som han skrev på precis innan han dog här uppe i Stockholm,
kyliga hus och eländen. Vad dragigt. Ja, dragigt var det. Han var nog sjuk redan när han kom, men nåväl. Och den där sista boken tycker jag har en jättefin teori om känslor och varför människor har känslor. För att kunna veta om någonting, vart vi är på väg och vad som är viktigt. Och det är en helt annan Descartes som träder fram där. Så här du skriver en bok utifrån det här och applicerar det på det som du kallar frustrationen kring som både kollegor och andra och inte minst då mellanmänskliga personer som jobbar i mellanmänskliga yrken upplever med mätbarhet och när man ska ta hand om äldre till exempel, barn. Hur går det till när du ser du det? Hur går det till? Ja, men tänk dig att jag har suttit några dagar och läst de här texterna av de här gamla gubbarna. Dina kompisar och förälskelser. Ja. Och sen och fiender. Precis, mina kollegor, förälskelser och fiender. Personer som känns är ju det som alla tre har. Och sen så dagen efter så läser jag den här berättelsen ifrån den här undersköterskan som har varit med om en situation där hon inte riktigt vet hur hon ska handla och där det står en sak men hon inser att om hon gör som det står så kommer situationen att bli mycket sämre eller ska jag verkligen göra det så? Och så hör jag hur det klingar med till exempel då Cusanus begrepp här av intellectus och ratio. Jag hör ju hur jag har ju med mig dem, de sitter ju i min kropp. Och sen så det är ju ett raster när jag lyssnar på alla de här berättelserna. Och så tänker jag kommer ihåg att jag tänkte innan boken kom ut, så var det någon debatt någon gång, så tänkte jag bara, men om de bara läste Cusanus så skulle det där se helt annorlunda ut. Hela debatten skulle se annorlunda ut. Så tänkte jag faktiskt. Det var också de som sa att, men Jonna, du kan inte diskutera New Public Management med hjälp av Nicolas Cusanus. Det är en vansinnig idé. Men du gjorde det ändå. Ja. Vi ska också säga att det här var något som du stött på. Du upplevde frustration bland kollegor. Du fick det belyst på olika sätt. Den faktiska verkligheten. Du själv också upplevde någonting. Det man kallar gå in i väggen, eller vad var det som hände? Just det, ja. Precis. Det var ju egentligen så började jag skriva den här boken mer sådär, inte bara samla material utan få ihop det till en bok när jag var sjukskriven. Och till och med, eller inte när jag var sjukskriven utan året efter och gå på stipendiepengar och inte gå tillbaka till min anställning. Och det är ju sånt här folk säger, gör inte det. Nej. För att om du blir sjuk igen då så har du ingen sjukpenning att gå tillbaka till. Så stipendier är ju inte SGI-grundande. Så det gjorde jag och så utmattningen var ju liksom med mig i skrivandet av den här. Och just den här effektivitetshetsen och det där som kan se så bra ut på ett papper när någon i en administration någonstans tänker sig hur en verksamhet ska gå ihop. Men som sen i de där kropparna som ska vara i det där rummet så bara tjuter det i hela kropparna. Men de har inga ord att berätta varför det här är vansinnigt. Det hände ju precis i min kropp också. Mm. Och så fick du fick lite hjälp. Beteende. Ja. Terapi. Ja. Skriver du hur du går den här terapin? Du blir allt mer misstänksam mot de här utgångspunkterna som terapin utgick ifrån. Precis. Jag tänker på ett stycke som tog tag. Jag kan inte läsa. Har du lust att läsa en liten bit? Sure. Ur det omätbaras renässans. Det som förvånade mig var att, och då handlar det alltså om den här terapin som jag gick i. Det som förvånade mig var dess fokus på att vi skulle bli mer effektiva. Vi fick lära oss att planera vår tid, mäta hur lång tid saker och ting tar och skriva ner exakt vad vi gör för att hitta tidstjuvar. Vi uppmuntrades till och med att stanna kvar på jobbet efter arbetstid för att städa våra skrivbord. Vi fick lära oss att det inte var effektivt att inte ta pauser eftersom vi då inte skulle hålla i längden. För effektivitetens skull måste vi acceptera kortare inslag av ineffektivitet. Jag som var en mästare på effektivitet, nu skulle det skärpas ännu mer. Ingen reflekterade över om det kunde vara ett problem med effektivitetsparadigmet som sådant. Vi måste ju leva och nu levde vi ju i ett samhälle som kräver effektivitet. Utgångspunkten var i terapin, liksom för Descartes,
att vi inte kan ändra på samhället eller det runt omkring, utan bara på oss själva. Därför måste vi som blev sjuka av vår egen effektivitet vässa den ytterligare. Ja, Ja, precis så. precis så kändes det. Ja, precis så var det, skulle jag säga. Det där är inte bara någonting som känns, utan det handlade om att vässa min effektivitet i den terapin. I utgångspunkt från att du redan var väldigt effektiv och mådde dåligt av det. Ja, alltså ibland kändes det så absurt, för det var ju en grupp och det var gruppterapi också. Och alla människor som var där var ju extremt, det som kallas för högpresterande, extremt effektiva. Alltså det var inte vår planeringsförmåga och effektivitet som var problemet. Men ändå var det vi då skulle bli ännu bättre på. Hur hamnade du i det där? Ja, det mätbara. Ja, alltså hur jag hamnade i just den terapin. Ja, du hamnade i den situationen. Ja, det var ju för att det var den man fick från min arbetsplats. Så var det liksom ett helt program för de utmattade. Så att det var ju ett färdigt program som jag hoppade in. Och hur hamnade du i utmattningen då? För att jag var så effektiv. Jag hade verkligen en period där jag tänkte så här, jag hade små barn. Barn med särskilda behov. Jag hade häst och hund och jag hade ett extremt intensivt yrkesliv. Och jag vet att jag tänkte, nu ska jag åka tunnelbana, vad bra. Då hinner jag precis läsa den där texten på de där 3 minuterna mellan de där stationerna. Och där hinner jag, alltså min tidsplanering var bland det mest effektiva man skulle kunna hitta. Det är därför som du behöver lägga in några pauser också för att kunna bli ännu mer effektiv, är ju vad de säger. Så det är liksom i precis samma linje som jag redan var i. Men det var ju ett förhållningssätt till också. Jag var ju duktig flicka, jag gjorde ju så som man ska göra. Man ska ju vara bra på alla de här punkterna. Och det var jag. Och sen gick det inte. Sen en dag så vek sig benen och jag kunde inte gå. När det brakade ihop för dig, förstod du vad det var då? Nej, alltså det tog mig ett halvår att förstå vad det var som hände. Benen bara slutade gå. Jag var på Drottninggatan faktiskt. Och jag var tvungen att liksom så här, ta stöd. Eller jag satte mig ner för benen bara liksom vek sig under mig. Och jag kunde inte, alltså rent fysiskt så kunde jag inte gå. Och sen så andades jag där en liten stund. Och sen gick jag vidare till den där konferensen jag var på väg till. Och sen dagen efter så bara grät jag, eller var liksom, då bara brast fördämningarna. Då var det bara, och jag förstod verkligen inte vad som hände. När förstod du det? Ja, steg för steg förstås. Allt eftersom, när jag läste på lite och kände efter och började liksom tänka, okej. Det där som jag till och med hade tänkt. Jag vet att jag tänkte innan benen vek sig så tänkte jag, undra hur mycket man kan maxa på det här viset. Jag undrar om man liksom kan göra det. Men det gick ju så. Och jag hade inte förväntat mig att svaret skulle komma på det här sättet. Att det liksom bara sa kadunk, nej. Du fick svar där. Jag fick svar så här där. Långt gick det. Ja, så här långt gick det. Och sen gick det inte att maxa. Det låter rätt så grymt. När förstod du att det här var en del av det som du sen skrev en bok om? Det här? Att ska mätas och allting ska vara effektivt. Ja, men det var ju under just den här terapin då, hur den var upplagd och så kändes det som att men gud, här tänker man ju precis likadant som när jag hör det här vårdbiträdet beskriva sin yrkesvardag. Eller den här sjuksköterskan beskriva den ökade manualiseringen av någonting. Så att det var ju inget svårt att dra ihop de bollarna. När kom vändningen? Så. Ja, alltså, det var nog ingen vändning som var lika tydlig som det där stoppet där. Nej. Utan det växer ju fram pö om pö. Men saken är ju den att som utmattad så tror jag, och det här tror jag gäller många, det är som att vara nykter alkoholist när man mår bra. Jag håller lite så här, tentaklerna ute efter varningssignaler varje dag. Och jag tror jag kommer göra det resten av mitt liv. Så att det är ingenting som man, nu mår jag bra, nu är jag frisk. Utan det är någonting som man liksom, eller som jag
funderar på, eller som är med och någonting jag väger mot hela tiden. Kan man säga att den beteendeterapi som du skulle få hjälp av, den hjälpte dig egentligen inte, men den hjälpte dig att förstå hur det där fungerar, det här allt ska mätas. Ja, och det hjälpte ju att jag var sjukskriven på minskande, men i över ett år, men på minskande procentsats då. Så att, och att själv fundera över det och börja läsa och börja undersöka och börja fundera på vad som är viktigt i ett liv och så. Det kan vara nyttigt, även om man inte förhoppningsvis har drabbats av det som du drabbas av. Boken, det omätbara renässans, börjar med att du skriver om en arbetsplats i vården, du har varit inne på det lite. Ledningen försökte lösa dålig stämning genom att införa en regel om att alla måste hälsa på 7 kollegor varje morgon. Ja, du skrattar. Vad är det med den där anekdoten som fick... Ja, men det finns ganska många anekdoter kring det där saker och ting blir så absurda. Och det blir, när man försöker att hantera det mellanmänskliga genom att sätta upp exakta regler för alla och då tro att det leder till god stämning. Men jag kan tänka mig en arbetsplats där folk är rätt sura på att de kanske är överbelastade eller en chef som inte förstår, inte vet jag vad som kan ligga bakom. Folk är ju inte sura på en arbetsplats bara för att. Utan det finns ju antagligen någon anledning. Och så får de höra så här, men nu måste alla hälsa på 7 personer. Alltså, de hälsningarna, jag skulle inte vilja ha en sån hälsning. Man kan ju bara se hur den dryper av passiv aggressivitet. Och liksom, det är ju helt enkelt att inte gå till botten eller se anledningen utan bara symptombehandla på något sätt. Du pratar om det, du var inne på det. Berätta lite om det här med New Public Management. Hur blev det en del av arbetskulturen? Ja, men om man tittar på, det här är ju framförallt i offentlig sektor, men sen spred det sig ju liksom även till en massa andra. Svenska kyrkan till exempel har verkligen haft sin dos och diskussion kring det här. Men inom framförallt då skola och vården som det har mest kunskaper om, socialtjänsten också. Men inom skola och vården så kom ju också privatiseringen här under slutet av 90-talet. Och med privatiseringen så ville man ju se till att inte för mycket pengar piper iväg i vinst naturligtvis. Och det kan finnas en massa goda skäl till att ha många utförare. Fine, jag är inte emot det. Men det får som konsekvens då att man måste mäta att kvaliteten är tillräckligt hög för vårdtagarna på en vårdcentral till exempel. Eftersom, men det behöver man ju inte göra på samma sätt om allt är i statlig, kommunal, regional regi. Okay. För då kan inte pengarna, det kan finnas andra typer av korruption eller någonting, men pengarna försvinner inte iväg till vinster på det där. Nej. Så det finns ett större behov av en granskningsapparat och som definierar kvalitet, eller gör samma sak, sätter likamedstecken mellan kvalitet och granskning. Och alltså granskandet blev ett kvalitetsarbete. Och många gånger så kan ju det vara negativt för kvaliteten att alla känner sig granskade till exempel. Och det har vi också sett då att den här ökade kontrollapparaten som är då baserad på mätbara entiteter naturligtvis, saker som låter sig mätas. Och empati till exempel försvinner ganska fort. Ja. Det är så svårt, det går kanske att mäta men det blir väldigt, väldigt svårt och dyrt. Och det som hände då är ju att alla börjar springa efter de där kvantifierbara bollarna så att säga. Det där vi har satt upp som tecken på kvalitet. Men de är ju aldrig kvalitet. Och det i sin tur gör ju då att det där som verkligen är kvalitet, en pedagog som tar sig tid att verkligen lyssna på ett barn, en omsorgstanke, en vänlig klapp, allt sånt som faktiskt på riktigt är kvalitet i de här verksamheterna, det blir helt osynliggjort. Omätbart. Ja, omätbart och osynligt. Och istället så är hela organisationen på jakt efter någonting som ser ut att vara viktigt för de som inte är där på plats i rummet. Det ser ut då som att administration, chefer, de som inte är i rummet kan ha kontroll över kvaliteten i den här verksamheten. Så det här gör ju också att kärnverksamhetens professionella blir väldigt fokuserade på att göra rätt
dåligt istället för att göra saker bra. Ja. Det du beskriver det är ju ett skräck. Ja. Det är ju som ett skräcksamhälle när du beskriver det på det sättet. Ja, och Man struntar i allting som är viktigt för att vi ska överleva nästan. Ja. Och det intressanta här då var ju att den här boken kom ut 2018. Och det fanns de som hade varit inne och försökt att liksom formulera det här. Göran Rosenberg i Plikten och profiten och konsten att vara människa. Marseille Saremba hade skrivit den här artikelserien i DN som var inne på de här sakerna. Men det var fortfarande mycket som var väldigt outtalat. Och jag träffade ju då på så många människor som hade den här erfarenheten, den här frustrationen i sin kropp över att det yrke de en gång hade sökt sig till fanns inte längre. Nu skulle de vara någon sorts utförarrobotar och som mådde väldigt dåligt i det. Och när jag då försökte verbalisera det här så var det, alltså den kommentar jag fått som är vanligast till både den här boken och uppföljaren Horisonten finns alltid kvar är, ja men du sätter ord på någonting jag känner. Och det var det jag ville. Det är syftet med hela boken. 2018 kom boken, väckte uppmärksamhet som du säger. Hur funkar den idag? Ja, en del, jag såg någon så här, hallå Jonna Bornemark, var är den där renässansen någonstans? Vi väntar fortfarande på den när de här sakerna ska bli synliga. Jag tänker att det som har hänt till idag är att vi pratar ju mycket mer om det här. Och det finns väldigt många som försöker och uppmärksammar det. Men apparaten är nog... det finns goda alternativ där man har gjort på lite andra sätt. Men på många ställen så blir apparaten ännu hårdare åtdragen på något sätt, helt enkelt för att man tar ju sällan bort administration utan man lägger till hela tiden. Ja. Så det blir som någon sorts skruvstäd som blir lite hårdare och hårdare. Så att jag skulle inte säga att det har vänt, men vi kan prata mer om det. Det finns fler goda exempel. Din bok, Det omätbaras renässans, är på listan över de viktigaste fackböckerna i det här seklet. Passerade seklets första 25 år. Det är ju någonting man mäter. Ja, eller hur? Så att fundera på det nu. Det är en mätbar lista. Ja, listan är ett mått. Ja, fast det är ju inte det. Det är ju några som har suttit i ett rum och hittat på den där listan. Det finns ju ingen... Det är ju ingen... det är ju deras omdömen och deras perspektiv. Och jag vet att de som gjorde den här listan säger ju också, det står i det numret här för sikt, att om du har protester, ja men bra, vi kanske har glömt något annat är mycket viktigare. Den här som är på plats 22 här kanske borde vara nummer 1. Alltså det viktiga är ju diskussionen om det. Listan är ju bara ett trick för att få uppmärksamhet. Det känns det bra att vara med på? Ja, men det är klart. Det är de viktigaste fackböckerna. Ja, nej, men det är klart att det är... att det känns bra och att folk liksom tycker att den gjorde någonting och att den sa någonting som är viktigt. Men ännu viktigare är faktiskt när jag träffar folk som befinner sig mitt i den där apparaten och som säger tack, du har satt ord på någonting som jag har känt men inte kunnat prata om. Nu kan vi prata om det här åtminstone. Och jag tänker att kunna prata om det är ett första steg för att sen kunna ändra på det. Förstås. Och så det tacket är faktiskt tyngre för mig. Även om jag naturligtvis är enormt tacksam över denna hedrande plats. Ja, det är bra, Jonna. Tusen tack för att du kom hit. Spännande att prata om din bok, Det omätbaras renässans. Den är precis som Sikt, bokserien, full med saker man kan läsa om och läsa igen och inte alls bara en dagslända. Gillar ni det här avsnittet av Sikt podd så finns det fler där ni hittar era poddar. Tack för att ni har lyssnat. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden.
På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap, plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.